Ja, då börjar skylten bli klar som vi ska med oss på OpsBordet, luncher. Precis, inspirera folk och ta i sina idéer och göra verklighet av dem. Men det gör något stort av sina idéer. Ja, precis. Det kan ju också vara något snabbt, något Ja, eller lätt. något litet. Eller, ja, precis. Gör något litet av dina Ja, men idéer. det kan ju vara något väldigt, väldigt litet som Ja, man har men som idé. definitivt. Ja. Men då kommer vi dyka upp då på en restaurang nära dig, kan vi säga, som tittar på filmen. Precis. Men vi kommer söka oss till Scanias utvecklingscentrums restaurang och stadshuset och Snäckvikens snack, restaurang. ja, här också. Så där, ja, och då är det bara sista du ska printa ut där då, så att man kan. Här ska vi ha en liten 3D-printad adapter så att man Ja. kan sitta fast här så vi Ja. inte får skylten på oss. Men så håll utkik efter skylten och kom och slå er ner. Ja, precis. Det där är en inbjudan egentligen. Precis. Ja.